Lena Arnmarker Högberg är morgonens trisskrapan från Trollhättan. Men du håller inte på att konstruera elbilar. Du sätter ihop människor som har brutit ben här istället. Ja, jag försöker. Ja, sjuksköterska på en ortopedavdelning. Mm. Det här måste ha varit en ganska bra vinter ändå. Ja, kan man säga. Bra, då är det få saker att jobba med. Ja, det beror ju på hur man ser det. Ja. Då, men det är ju ingen halka, har det inte varit så. Men folk skadar sig ändå. Mm. Så är det. Gör det, va? Mm. Ja. Varsågod och ta en lott. Mm. Det gör jag. Har du något dyrt fritidsintresse? Jag har det, vet du. Du har det? Vad är det då? Hästar. Ja, det, kostar. Va? Vad har du för hästar? Två islandshästar. Oh, vad roligt. Mm. Så vet du vart pengarna ska gå. Mm. Ja, ska det bli någon ny häst till och med kanske? Nej, det tror jag inte. Men två räcker, vet du. Man ska hinna också. Får du hjälp av dina barn och barnbarn? Inte så mycket hjälp, men ja, de är med ibland. Mm. Varsågod. Ja, vi börjar. Mm. Nu sitter de där och tittar allihopa. Ja. Spänt. De undrar om det blir några julklappar i år eller inte. Ja, precis. Eller om hästarna bara får allt till några rätter. Det börjar bra i alla fall, eller? Ja. Ja, ni har koll här nu då, för det har väl inte jag. Ja, vi har stenkoll. Ja. En på 2,5 miljoner, en på 100 000 och en på 0,5 miljon. Ja. Så kommer en hundring där. Mm. Om man ska köpa en bra islandshäst, det kan kosta 50 000 kanske? Oh ja. Det var ännu mer kanske? Ja, då. Det beror ju på, liksom, ska du ha en fin tävlingshäst så kostar de mycket mer än så. Mm. Två på 2,5 miljoner, två på 100. Och två på en halv. Du, det är ingen 50. Nej. Och vi har i historien... Ju... Nej. Ja, men du säger nog inget här. Nej, okej. Förlåt. Men du brukar aldrig bli 50 000 på raken. Nej, du säger det. Det har vi aldrig sett. 100 000 blev det. Ja. Ja, det blev det. Ja. Ja, kanon. Två mediokra islandshästar. Kanon. Fast härligt. Fast inte tävlingsklass. Grattis. Ja, tack. Och god jul, säger vi också. Ja, detsamma. Mm.